Ett nytt landmärke växer just nu fram i Göteborg. Hisingsbron är en symbol för stadens framtid. Människorna som bygger bron skapar historia. Nu har ju bron fått sitt slutliga utseende. Det är den här siluetten man kommer att se närmaste 100 åren, så det känns ju bra. Brobyggarna. Bygga broar är det roligaste som finns. Del 8. Designen. Ja, idag ska vi ge Hisingsbron ett ansiktslyft. Ja, på de här 4 pylonerna som vi har på Hisingsbron så ska vi sätta på då pylontoppen som egentligen fungerar som en motorhuv för att skydda innandömet i pylonerna så inte regn och smuts kommer ner från toppen. Och att de är så höga, det är framförallt för att man ger bron en viss karaktäristiskt utseende. Når vi arbejder med broer alle mulige steder, så vil vi jo gerne have, at det vi skaber sammen med ingeniørerne, at det er noget særligt for lige netop det der sted. Vi er jo ikke interesseret i, at man kan se det alle mulige andre steder. Det er noget ganske karakteristisk for Götaälven med denne store Hisingsbro. Og nu samler man Göteborg fra den ene side og den anden side af Götaälven. Og vi tænker os, at det her det bliver et kæmpe tilskud for Göteborg. Mitt namn är PG Hillinge, jobbar som arkitekt och har varit ansvarig för kollektivtrafikbron. Utmaningen att designa den här kollektivtrafikbron har framförallt varit att skapa en smakfull och väldesignad undersida. För att göteborgaren kommer att se den här bron primärt underifrån och på ganska nära håll. Så att därför har vi jobbat mycket med belysning. Stöden är väldesignade med sina runda former och så. Varje sten på denna fasaden är frihängande. Så man kan demontera vilken sten som helst och sätta tillbaka en ny. Jag heter Jimmy Svensson och är stenmontör. När det är sågade block så blir det ju skarpa kanter. Och det är någonting som arkitekten gärna vill ha. Och då får man ett liv i fasaden. Men tittar man på den rakt framifrån så ser man inte det, utan man ser det bara endast från sidan. Det som händer nu det är att man gör en sista justering av ytor, slipar, mattar ner för att få färgen att fästa på rätt sätt och gör den slutgiltiga målningen. Jag heter Claes Eriksson och jobbar som byggledare vid Hisingsbron. Den här kulören som man har nu, den här lite ljusgrå, det är ju provat ett antal olika varianter. Det sitter på den gamla bron stora provplåtar för att testa vilken kulör man ska välja. Så det har varit väldigt mycket diskussioner och tyckande om detta. Jag heter Oskar Wernerhag och jag är produktionsingenjör på Skanska. Det här är ett hiss- och trapptorn. Vi håller på att gjuta trapplöpen upp på trapptornen och det är egentligen för att komma ner på älvstranden. Och vanligtvis så brukar man ju ha prefabricerade trappor, men vi vill inte ha några skarvar eller synliga fogar så att alla trapptornen är ju gjutna på plats från grunden. Det vi är nu på är den nedre balkongen kallar vi det och det är som ett viloplan som man har när man rör sig upp på nya bron. Så här kommer det bli en väldigt fin ny utsiktspunkt. Utmaningarna när man ska konstruera en bro och man går efter arkitektens intentioner, det är ju först och främst att bron ska hålla. Det är ju liksom A och O. Och sen att man kan använda de material som är tänkta, lösningar som är tänkta. Jag heter Bo Björklund och arbetar på trafikkontoret som projektledare för designen av Hisingsbron. Det roligaste är väl egentligen att försöka få till den visionen som arkitekten har och att man kan gemensamt lösa det och det blir lite nya inspel i många sammanhang, nya material, nya lösningar. Särskilt i sådana här stora tävlingar som det här har varit, då är det ju definitivt en utmaning och en riktigt spännande att komma fram till någonting som arkitekten också är nöjd med så att säga. Det jobbigaste vi kan stöta på är att sikten försvinner, men då får vi bara lösa det.